Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kommer en liten sen video faktiskt. Där skulle komma upp mycket tidigare på dagen egentligen, men imorgon så är det DreamHack, som ni flesta kanske vet. Och ni flesta kanske sitter i bilen redan på väg till DreamHack och så kollar ni på en Sniffer-video. Ja, men det vore ju faktiskt ganska häftigt. Men då vill jag att ni gör en sak. För att jag ska ju till DreamHack och jag ska inte ha någon dator med mig, så att mitt uppdrag till hon var att staka upp er egentligen på ett eller annat sätt, om ni vill träffa mig liksom. Och hur jag vill veta var ni sitter och så. Det brukar vi göra på lite olika sätt här på kanalen. Men jag skulle säga, för att jag skulle vilja ha en fanträff med er på DreamHack, definitivt. Och det lättaste sättet för mig att kunna hålla kontakten med er är egentligen genom Discord. Så att om ni redan är med i min Discord-server så är det helt utmärkt. Annars lämnar jag en länk här i liksom i kommentaren eller något sånt där. Jag pinnar en kommentar så kan ni gå med i Discorden. Och ja, nej, men folk kollar kommentarer istället. De kollar aldrig description. Ja, det är Babe som är med mig här. Hon kommer också vara med mig. Men jag kommer göra en egen Discord-kanal som heter egentligen liksom fanträff liksom. Så att fanträff-kanalen ska bara vara till för när ni ska träffa mig och sådär. Sen kan ni använda er av och skriva med mig och göra upp en plats. Jag kommer säkert göra upp en plats också på DreamHack liksom. Så att det vore jävligt fett om det åtminstone kunde komma någon träffa gamla sneffjärrar och så. Så det är riktigt käckt. Och vad fan hände nu då? Nej, så failade allt i mitt liv samtidigt. Nej, det är typiskt grabbar. Nu som nu är vi tillbaks här. Ska vi göra så? Ska vi escapa från en Tarkov då? När vi ändå håller på. Jag har inte påsökt ljud för annars blir jag rädd. Blir väldigt rädd. Sticker till Beyond Fuel Tank då. Stick till Beyoncé. Sticker till Beyoncé, ja. Eller... Nej, men så att jag fixar hem Discord-appen och så kan ni skriva med mig där, så kommer jag skriva vad vi ska ses och sådär. Jag kommer även skriva det i all chat bara för att få så mycket publicitet som möjligt angående det. Ni har ju förhoppningsvis datorer med så ni lär ju se det där. Ni flesta har nog datorer i alla fall. Men mobilen kan vara bra att ha det också på faktiskt. Så att ni har järnkoll hela tiden. Stenkoll säger man. Järnkoll, stenkoll, allt möjligt. Man kan välja lite och vilken man tycker är bäst. Hashtag kommenteras. Järnkoll eller stenkoll? Järnkoll eller stenkoll, vad säger ni? Säger Fredrika. Jag undrar vad det är ni säger. För jag och Fredrika åker imorgon. Och då åker vi runt 2-tiden. Skulle jag tänka mig. Och så stannar vi väl vid någon donk eller något sånt där. Vi kommer även filma det här liksom, och innan jag startar på fanträffen så lär jag nog ändå hålla en kamera liksom, som ni vet det. Men om jag går och träffar er på era platser och så, och då kommer jag fråga såklart om tillstånd. Men jag kommer fråga er om det är okej om jag filmar. För det är inte alltid alla som har någon så större lust med det, utan kanske bara vill prata med mig lite så här, bara prata med mig i private conversation så att säga. Men ja, så det är riktigt käckt. Det är härligt det. Och det går ju riktigt bra här också. Hur många jag gör några 30 minuter kvar, men då är det typ inga spelare kvar. Alla stendöda. Det finns några få kvar, brukar du göra. Och du undrar varför jag letar i tälten, så är det ett quest jag har som man ska plocka upp en USB. Och av någon konstig anledning så finns alltså en stor chans att det spanar USB på campsites. Lite lustigt. Fan vad gött att spela det här spelet med lågt ljud. Man är inte lika rädd. När man har så jävla högt ljud så hör man liksom alla skott och man bara hamnar i fosterställning och står still. Till och med Fredrika kan vittna om det, att någon har sett mig spela här nu de senaste dagarna. Idag särskilt så har jag kört lite ny teknik, att jag hittar ett hörn, jag sitter där i typ 10 minuter stilla och tittar på samma vägg hela tiden, och sen väljer jag att springa. Det har faktiskt gett mig ganska mycket tur. Jag har inte dött då faktiskt, för då har alla dött och så är det bara en massa dryga scavs kvar. Där är en spelare. Han är så död. Hur död får man vara? Det där var en skav. Det var en skarv, Björn. Det var en skarvkompis. LOL. Han skulle skjuta mig i vilket fall. Jag har gett många skarvs för mycket kärlek emellanåt och försökt bli deras kompisar, men det leder ingen vart. Vänskap är inte riktigt deras grej. Jag escapar i vilket fall. Vi kan ju söka igenom någonting i alla fall. Eller skår vi det? Nej, det gör vi inte. Vi sticker. Så ja då. Sådär ja. Så träffar mig på DreamHack. Fan vad roligt. Jag hoppas, om ni vill ja. Ja. Ni måste inte. Nej, ni måste inte. Men jag tycker att ni måste. Så att, ja, absolut. Måste träffa Sniffer. Sniffer liksom, så här. Han är mannen mycket legender inom den svenskaste kommunen Lillitin. Så, ja. Alla kommer bara vilja träffa Cytrus. Alla vill träffa Cytrus. Jag vill också träffa Cytrus. Faktiskt. Säger hej till pojken. Hej, hur mår du? Hej, hur mår du? Jag är Sveriges största gamer. Man bara, okej, jag är Sveriges minsta gamer. Om ni hörde det så är det fan ganska kul. Det är ju typ sant ju. Nej, jag är Sveriges minsta. Jag är Sveriges minsta youtuber. Hur mås det? Liksom. Oj. Det är rap roast, motherfucker. Ska ha goggles med oss också. Det är ju fan smäxiga goggles jag fick från den här kuben. Goggles? Ja, goggles. Bloggles. Bloggles. Alltså kolla här grabbar, innan vi stänger av. Innan vi stänger av. Innan. Titta pengarna jag har. Det är 1,2 miljoner rubels och jag vågar fortfarande inte köpa någonting. Jag spelar fortfarande fekt så in i helvete. Jag är snålare än snålast alltså. Det är ett bra tips. Får man nog unlimited money. Man får snåla ibland. Men, ha det så gott allihopa. Så hörs vi på DreamHack. Hej då!